Öra lite. Med hjälp av den här ficklampan. I ditt öra. Jag ska se först här. Det där. Man tar försiktigt här ska vi se. Jag hade en misstanke som jag inte kunde släppa som nu... Som jag nu tyvärr har fått bekräftad. Det kan vara så att Rebecca verkar lite okoncentrerad och sen i utvecklingen. Men det kan vara att hon inte hör någonting. Det är fullt med vätska bakom bägge trumhinnorna. Det är inte möjligt. Holtman har ju undersökt henne. Ja. Mm. Jag skriver en remiss till en öronklinik så får en specialist titta på henne. Hon hör inte. Hon hör inte när vi ropar.